du vad det är? Bibelhallen, ja visst. Vad tycker du, Negge? Jag säger att idag är det en fantastisk fredag. Det är student och det är 510 kungens ungdomar som tar steget ut i framtiden. Längst bak på en av lastbilarna så stod det: nu skiter vi det här. Nu gör vi karriär. Alltså, så underbart självförtroendefyllt. Jag önskar dem verkligen all lycka och framgång. Och det är faktiskt det handlar om. Att skapa ett samhälle där ungdomar känner sig efterfrågade, behövda. Där de känner att de kan växa. Att man har en chans. Alla har en chans. Idag känns det som alla har en chans. Och det är jag stolt över. Grattis Kungens alla studenter 2012.